Hejsan! I den här genomgången ska vi se hur man kan använda differentialekvationer som matematiska modeller. Och man kan ställa sig frågan vilken typ av problem har vi när den matematiska modellen kan beskrivas som en differentialekvation. Ja, utifrån det vi hittills har sett om differentialekvationer så vet vi att vi har både förändringshastighet och funktion som ska på något sätt ingå. Så har vi den typen av situationer så är det differentialekvationer som kan utgöra den matematiska modellen. Och det är vanligt att man använder differentialekvationer inom olika områden i fysik. Och det här kommer jag nu att belysa med några olika exempel. Ett radioaktivt ämne, 150 gram, minskar med en hastighet som är proportionell mot kvarvarande mängd enligt differentialekvationen. dyt är lika med minus 0,20 gånger y. Förändringshastigheten beror alltså av funktionen på det här sättet. Av kvarvarande mängd som då är y. Y är mängden i gram efter 10 år. Alltså här har vi ett exempel där modellen är en differentialekvation och vi har några uppgifter kopplat till det här. Den första visar att y är lika med 150 gånger e upp till minus 0,20 t är en lösning till begynnelsevillkoret y av 0 är lika med 150. Ja, då kollar vi det. Fungerar om vi stoppar in 0 istället för t här? Får vi då 150, vi testar. Y av 0 är 150 ger alltså att y av 0 är lika med 150 gånger e upp till 0. Och det där är ju en etta, så det är lika med 150. Vilket skulle visas. Vi har en B-uppgift också. Och här ska vi visa att det där är en lösning till differentialekvationen. Det vill säga till det här. Och vi gör som vi har lärt oss. Vi tar och kontrollerar vänstra ledet först. Och då ska vi alltså derivera dyt. Vi ska derivera den här med avseende på t. Vi har alltså minus 0,20 som ramlar ner framför. Gånger 150 gånger e uppe till minus 0,20 t. Och vi tar och bestämmer den här. Minus 0,20 gånger 150 blir lika med minus 30. Så vi har det här. Minus 30 gånger e upp till minus 0,20 t har vi i vänstra ledet. Och vi kontrollerar det högra. Och höger led är minus 0,2 gånger funktionen. Det blir alltså minus 0,2 gånger funktionen som alltså är 150 gånger e upp till minus 0,20 t. Och det där är detsamma som minus 30 gånger e upp till minus 0,20 t. Och vi slår alltså fast att vänster led är lika med höger led, vilket skulle visas. Och det vi nu har gjort är precis det vi har jobbat med tidigare när vi då har tränat på differentialekvationer. Här är det ju bara att vi har satt in det i någon sorts sammanhang, kopplat det till ett problem. Vi går vidare. Och här ska vi träna lite på att själva skriva sådana här differentialekvationer som matematisk modell. A, y minskar med en hastighet som är 20% av y. Hur skriver vi det som en differentialekvation? Ja, hastigheten ska vara 20% av y. Hastigheten, det är dyt. Och vi ska ha en minskning. Det tecknar vi så här. dyt är lika med minus 0,20 gånger y. Vi har att y ökar med en hastighet som är proportionell mot y. Proportionell mot, vi brukar använda oss av en proportionalitetskonstant k. Och vi får alltså att dyt är lika med k gånger y. Och vi talar också om här att k är större än 0. Det vet vi eftersom det står att hastigheten ökar. Och vi har ett tredje exempel. Y ökar med en hastighet som är proportionell mot 20 minus y.
Och det betyder ju bara att hastigheten är den här konstanten multiplicerat med 20 minus y istället. Och även här hade vi en ökning så vi talar om att k är större än 0. Ett sista exempel ska vi ta. Vattennivån h cm i en tank sjunker efter 10 minuter med en hastighet som är proportionell mot kvadratroten ur h. Ställ upp en differentialekvation som beskriver detta. Och den kan vi ju bara ställa upp exakt ur texten. Hastigheten är proportionell mot kvadratroten ur h, men det är en negativ förändring. Den sjunker ju. Och då skriver jag så, men talar samtidigt om att det här k i sig självt är positivt. Så att den här verkligen blir negativ, den faktorn. Sedan har vi frågan, vilket värde har proportionalitetskonstanten om h är 0,25 gånger 18 minus 2t kvadrat är en lösning? Ja, då förutsätter vi att det där är en lösning och så jobbar vi på och kikar på hur blir det då i vänster led, hur blir det i höger led. Vänstra ledet, där har vi dh dt. Och vi ska alltså derivera det här och hur blir det? Ja, här ser vi att vi har en sammansatt funktion, 0,25 gånger någonting i kvadrat. Så att vi får ju lyfta ner tvåan där, 0,25 gånger 2 gånger parentesen. Gånger inre derivatan som här blir minus 2. Så där har vi det. Och vi förenklar det här lite grann. Ja, vi har ju 0,25 gånger 2 gånger 2 där också med negativt tecken. Så vi får ju helt enkelt en etta utav det, minus 1. Och då blir ju helt enkelt det vänstra ledet bara minus 18 minus 2t. Då ska vi titta på högra ledet. Där har vi minus k gånger roten ur h. Roten ur h kan ju vara lite krångligt. Vi ska kolla. Jag börjar med att lyfta ut roten ur h och kika hur det blir. Ja, roten ur h, det är ju helt enkelt roten ur det här. 0,25 gånger 18 minus 2t i kvadrat. Och här ser vi att det blir ju ganska enkelt. För här kan jag bara tänka roten ur 0,25 multiplicerat med roten ur den här kvadraten. Och då blir ju det 0,5 gånger 18 minus 2t. Det var roten ur h. Nu ska vi alltså bilda högra ledet. Och där får vi då minus k gånger 0,5 gånger 18 minus 2t. Och vi ska nu ställa vänster led lika med höger led för att då få fram vilket värde vi har på k. Så här har vi alltså att minus 18 minus 2t är lika med minus k gånger 0,5 gånger 18 minus 2t. Jag ser att jag kan börja med att förkorta bort de här parenteserna. Och då har jag ju helt enkelt k gånger 0,5 är lika med 1. Eller hur? Eftersom jag har ju minus på båda sidorna. Så då får vi det. Och här bestämmer vi då k-värdet. K är 1 delat med 0,5. Vi får alltså k är lika med 2. Och i sista uppgiften, bestäm h av 0 och efter hur lång tid tanken är tom. H av 0, ja vi hade en funktion som gav oss h. Det var den funktionen, 0,25 gånger 18 minus 2t i kvadrat. Vi byter alltså ut 2t mot 0 och vi har 0,25 gånger 18 i kvadrat som vi slår in på miniräknaren och vi får värdet 81. Hur tolkar vi det här egentligen? H av 0 är 81. Ja, h stod ju för höjden på tanken. Det här är alltså höjden vid tidpunkten 0. Höjden på nivån i tanken. Och den är alltså 81 centimeter. Så vattennivån från början är 81 centimeter. Nu skulle vi kolla efter hur lång tid som tanken är tom. Och det betyder att h-värdet ska vara 0
och det betyder att 0,25 gånger 18 minus 2t i kvadrat är lika med 0 och vi löser den ekvationen. Och vad innebär det? Jo, det innebär att den här faktorn måste vara 0 och det innebär att det är 18 minus 2t som ska vara lika med 0. Och det ger oss att 2t är lika med 18 och t är alltså 9. Så svaret på den här frågan är att tanken är tom efter 9 och enheten för tiden här var minuter. Efter 9 minuter är tanken tom. Det var allt. Tack och hej!